56 så förde vi inget krig i Vietnam. Men som rådgivare hade vi så där ett par tusen man under ledning av Ike. Demokratiskt bestämt, vår general Ike. Vilken president? Presidenters brattergubbar säger från och säger till, men allihopa gör som storfinansen vill. '62 så välde kommunisterna ned. Vi sände våra gröna baskrar för att skydda våra pojkar med underledning av Kennedy. Demokratiskt bestämt, miljonären Kennedy. Vilken president? Presidenters brattergubbar säger från och säger till, men allihopa gör som storfinansen vill. '65 så börjar vi bomba även Nordvietnam. Och vi använder våra nya vapen som splitterbomber och napalm under ledning av Johnson. Demokratiskt bestämt, cowboyen Johnson. Vilken president? Presidenters brattergubbar säger från och säger till, men allihopa gör som storfinansen vill. I fjol gick vi in i Kambodja efter FNL:s högkvarter. Men vi fann bara kambodjaner som vi för statistikens skull sköt ner under ledning av Nixon. Demokratiskt bestämt, Tricky Dick Nixon. Vilken president? Presidenters brattergubbar säger från och säger till, men allihopa gör som storfinansen vill. År gick vi in i Laos för att skydda amerikanska liv. Men folket där kastade ut oss när vi kommit in ett par tre mil under ledning av Nixon. Demokratiskt bestämt, Tricky Dick Nixon. Vilken president? Presidenters brattergubbar säger från och säger till, men allihopa gör som storfinansen vill.